Nu är Sam bara i bild. Hej, hej! Vadå, är det dags nu? Ja, jag har ändå filmat så länge. Okej. Säg hej samtidigt. Så jag kan klippa bort här i början. Ja, men det här blir ju bara kul. Nej, hej, fan. Hej! Varför ska vi hälsa på dem för? Men jag brukar alltid säga hej. Okej, okej, hej! Hej. Jag sitter här med Filip Winter och Sam. Eller två chipsen kola, som du kallar dig. Vad har du där, Filip? Det är kort. Ja, vad var det för kort? Det är pinsamhetsfaktorskort. Som vi snodde från Arne och Tobias. Ja, de låg här någonstans. Arne, men vad går du ut på, Fredrik? Man ska liksom ställa frågor till varandra. Och frågorna är lite pinsamma. Och sen om det är en jättepinsam fråga så får, och man kan svaret, så får man jättemånga pinsamhetspoäng. Då är det liksom, då är det jättepinsamt. Det står hur många pinsamhetspoäng. Ja, men precis. På ena sidan så är det frågorna och på andra så är det svaren. Så att någon får ju... Okej, det här är allt. 1, 2 eller 3? 3, tycker jag. Varför hänger testiklarna utanför kroppen? Det är en bra fråga. Men vadå utanför kroppen? Det gör de lite. Men de är ju liksom... Jo, men de är inte i kroppen. Ja, men de är ju fortfarande en del. Alltså så här, de sitter ju med i kroppen. De sitter ju i en påse. Det är inte så att de bara, hej, här lite. De är ju liksom inte, alltså... inte i... Nej, men det är inte... Jag är så jävla dålig på det, för jag tar allting bokstavligt när folk säger så här grejer. Det finns i alla fall en logisk förklaring, antar jag. Ja. Det är för att det är för varmt där inne. Kanske. Är det det? För att reglera temperaturen. Jag svarade inte på frågan, insåg jag nu. Jag bara typ sa att jag inte tyckte att det stämde. På noll. Ja. Ja, för 4 pinsamhetspoäng då. Okej, 1, 2 eller 3? 2. Om du har format ett kona med fingrarna, vad har du då gjort? En vadå? Kona, jag vet inte hur det är uttalat. Så här. Eller vadå? Så här. Jag bara, så här, ett korn mellan fingrarna, tänkte jag. Men gud. Kona. Som en ko, kanske. Kona. Det här är kanske ingen ko. Det stavas med C. Det vet inte jag, det stavas. Vet du vad det är för något? Hur stavar det sig? Med C i början. C-O-R-N-A. Sorna kan det ju vara också. Alltså C kan ju antingen utas som ett K eller ett S. Nej, jag har ingen aning, vad fan är det? Det är jättegott. Det är format djävulstecknet genom att sticka upp lillfingret och pekfingret. Så här. Jaha, det är så. Jaha, okej. Okay. Okej, okay. Okay, 1, 2 eller 3? 1. När på dygnet röker en rökare flest cigaretter? Måste väl vara... Det känns som att det borde vara på kvällen. Jag tycker det känns som att det borde vara på morgonen för att komma igång. Men röker de inte lika mycket liksom över hela dagen eller något sådär? Det kanske de kan, det kanske de gör. Förmiddagen, ja. Hur fan visste du det? Vad är en ladyboy eller shemale som det också kallas? Det här är enkla poäng. Alltså, du kan inte sluta skratta. Men en shemale är väl en... Ja, men då hade inte du typ dreads ett tag så här, som stack upp i huvudet? Vad har det med saken att göra? Jo, men jag vet inte. Att man är både kille och tjej. Typ. Ja. Svaret är i alla fall. En man som har opererat sig helt till kvinna förutom sitt könsorgan. Ja, men trans är väl det? Eller nej? Nej. Trans är ju bara en som klär ut sig liksom. Ja. Jag har snoppen kvar liksom. Man har riktiga bröst och grejer. Liksom. Just det. 1, 2 eller 3? 1. Varför lär Casanova ha gett sina älskarinnor citronklyftor som de skulle placera i slidan innan samlag? Jag vet inte. Varför vet du det? Jag läste om boken. Då kör du på citron i mig i alla fall. Antagligen, jag skulle gissa på att det svider så mycket så att det blir ännu fuktigare så att man kan glida bättre. Nej, det har ingenting med det att göra. För att spermierna dog i den sura miljön. Jaha. Den, på den tiden var det citron, nu är det p-piller. Det svider rätt slut. Ja. Akkor så här. Tornar. Citron. Kan ni hejdå? Räkna in mig. Va? Nalles blåhus, va? Ja. Vadå räkna in dig? Räkna in alla då. 3, 2, 1, hejdå!